vlogg. Och idag hörni, så är det strålande sol. Just nu så ser ni inte det för att jag står under skuggan. Men det är, ja, jag vet inte vad jag ska visa er någonstans. Kolla, det är sol. Och för er som tänker, ja Margareta Gräs, är det superchockerande då? Du är ju ändå på Bali. Om ni såg slutet av förra vloggen så vet ni att det fucking, alltså, we were drenched igår. Alltså jag har aldrig sett så mycket regn på så kort tid. Men det var bara på kvällen, en kort stund, så att för vår skull ingen liksom fara. Jag fick ju ligga i sängen och titta på film och sova klockan 9, vilket var okej, okay, så kanske 10 då. Men it's very good. Idag kör vi en ny vlogg. Idag så ska jag och Fredrik vara hemma i huset ett för att I fucked up my knee a little bit yesterday. Bara lite grann har jag ont i mitt knä. Inte så farligt, men lite grann. Efter allt igår, vi gick väldigt mycket. Och över 15 000 steg faktiskt igår, vilket var väldigt mycket, inklusive alla dessa trappor då vid vattenfallet, som var kanske inte så bra för mitt knä. Så it is what it is. Det blir jättebra, det kommer att bli bättre. Det är ingen fara, det är inte så, så ont har jag inte. Men vi ska ta det lugnt idag. Vi ska sola, vi ska bada. Kanske göra någon superkort utflykt, jag vet inte. Sola, bada, dricka bärs. Det ska vi göra, häng med. Maggie ställer precis fan på att slå ihjäl sig. För 7:e gången på 7 dagar. 17:e gången på 2 dagar. Alltså, vi stod bara här nu och tog någon bild med det, floating breakfast. Det är bara börja äta nu, bubbis. Och oj vad mycket tutter det var den här framen. Men nu, så här ser frukosten ut. Den ser magisk ut. Och nu så ska vi äta den i lugn och ro. Jo, jag skulle gå och hämta Felix keps då. Oh, gud vad mycket tutter det var den här. Herregud. Linda-Marie som har gjort den här. Vad mycket tutter det är. Men då är det jättehalt på det här jävla klinkersgolvet. Eller vad fan man kallar det. Så varje gång man rör sig man bara åh! Och jag bara, kunde de inte ha satt in en sån här lite texturerad, ni vet, så att man inte behöver halka ihjäl sig. Men så. Vi får teckna en bra försäkring för dig på att bryta saker. Jag är inne i badrummet nu. Jag ska bara fläta mitt hår och lägga på lite mer solskydd. Och oj. Ah, det är ett myggbett. Shit, jag tror alltid att jag har bränt mig överallt. Men det är 10 av 10 gånger. Åh, kliar på ryggen. 10 av 10 gånger så är det. Tian är också på ryggen med hårborsten, eller? Eller är jag äcklig nu, eller? Ah, ja. Jag ska börja i alla fall med att testa ett nytt solskydd för ansiktet. Det här är L'Oreal's nya Bright Revival Dark Spot UV Fluid. Och vi fick den här på DC Expo. Den släpps någon gång här nu. När ni får den här videon kanske den redan har släppts. Jag vet inte om den har släppts och den är bra kanske så. Eller jag kanske länkar den oavsett om ni vill läsa mer om den. Jag kör i alla fall ett SPF 50 i ansiktet. Den här såg jättefin ut. Inte dunderlystrig. Doftar ganska starkt av typ alkohol. Men det känns redan bättre efter man har dragit ut den. Jag ska ta lite till för man måste verkligen se till att man tar tillräckligt mycket solskydd. Jag gillade verkligen det. Alltså det här är egentligen en dagkräm med solskydd i. Whatever. Det är samma sak oavsett hur man brandar det. För att SPF 50 är SPF 50 i, om man använder rätt mängd. Om ni förstår. Så. Jag gillade verkligen solskyddet de släppte förra året. Hoppas att det här håller lika bra. På kroppen använder jag just nu Vichys Capitaine Soleil SPF 50 och det är tvärbra. Jag brände mig de första dagarna, jag vet fortfarande inte om det var första dagen när vi åkte båt och så. Jag tror att det var det, bara det att vi inte såg det första av 2. Men jag vågar inte riskera att bränna mig igen, så om det här solskyddet har funkat så skulle det funka. Jag fick faktiskt den, som sagt jag vet att jag är på semester men jag älskar mitt jobb och jag har pratat om det här innan att jag har inget problem att jobba lite grann så länge det är roliga saker. Och jag fick faktiskt en samarbetsförfrågan godkänd igår, eller vad ska man säga, Matilda, min agent Matilda skrev att de hade kommit överens om vad som gällde och jag har med mig de grejerna hit till Bali. Så jag ska faktiskt filma dem men jag gör det senare idag. Men jag kanske börjar bli lite uttråkad av att ligga i poolen och så, då kan det vara kul att gör något annat en stund. Nu ska vi se. Jag har en baddräkt på mig idag också. Jag vet inte, ser ni ens den? Det här är ju, alltså alla bikinis som jag har med mig är ju från Linda Maris och Ellas kollektion. Men kolla. Det här är alltså en baddräkt. That I really like. Det är väldigt mycket tutte i de här.
But that's fine. Nu ska jag smörja benen och det såklart och fläta håret så går vi ut och badar igen. Tycker du att jag lever farligt, Fredrik, om jag lägger mig i solen? Nej, det tycker jag inte. Kommer du att skratta åt mig sen då när jag har bränt mig? Nej. Kommer du tycka synd om mig när jag har bränt mig? Ja. Vad gör du för någonting, älskling? Jag tittar på spa treatments. Vi ska ju som sagt vara här idag ju. Eller du, Fredrik vet ju obviously det, men ni vet inte det kanske. Men vi ska vara här och då kunde man boka, antingen kunde man åka till spat, eller hur? Ja. Eller så kunde de komma hit liksom till den privata villan. Och det var typ en kvart bilresa dit. Ja just det, så var det nog. Men vi tar väl dit i så fall. Men då så sa Fredrik att vi kanske ska spara och ta massage imorgon. Men då sa jag det, men varför inte båda? För att imorgon ska vi iväg på ett lite, ja, vi ska iväg på en större grej, vi kan prata om det senare. Och när vi kommer hem så lär vi vara trötta. Då tyckte Fredrik då, men jag tyckte nog nu, kanske båda. Yeah. Fredrik ska gå bort, alltså telefonerna på rummen går alldeles utmärkt att ringa. Hej, vi vill ha mat, hej, vi vill ha det. Men det var ganska lågt. Så vi hittade smörjan för att gå på butiken ju. Vi var ju på en supermarket igår kväll, förra vloggen. Men i alla fall, eller igår eftermiddag. Hur som helst, och nu när Fredrik skulle då boka, alltså spabehandlingarna var liksom, man kunde boka när som helst, dygnet runt, men det tar minst en timme innan de kommer, och det är för att de är på ett spa i närheten som sagt, och det är så här vid availability, så om de kan eller inte, och jag sa att vi kan göra det när som helst under dagen, men både jag och Fredrik tänkte väl att det kunde vara gött att göra, vi skulle kanske boka direkt på morgonen, men för att göra det, vad heter det? Innan vi åt igen, för sen när man är mätt och sådär efter maten så kanske man vill göra något annat. Jag ska också ladda ner Grab till min telefon som är, ni vet, oj, tänk Uber här i Asien. Vi använde det när vi var i Thailand några gånger. Om vi skulle kanske beställa någon annan mat idag. Maten här har varit jättegod, men jag tänker att det kan vara kul att beställa från något annat ställe. Vi får se, och det är verkligen okej, för när de visade oss runt i rummet så visade de också, här finns tallrikar och bestick och så om ni äter någonting annat som inte är från oss liksom. Så det kändes väldigt såhär, ja, that's fine. Man skulle inte dricka någon alkohol innan massagerna, stod det där. Men jag gissar att det står för att de inte vill ha fulla turister och massera liksom. Men jag ska inte, men eftersom det står så ska jag inte, jag var bara sugen på en liten smörjning. Väldigt gott. Se varför det kommer tillbaka med för dom om det blir massage nu eller ikväll eller vad det nu blir. Okej, så jag sitter här i skuggan. Jag kan inte vara i solen hela tiden. Nu är det i och för sig lite skuggigt, men jag har suttit i skuggan när det var soligt. Tittar lite på TikTok, dricker en styck öl. Och Fredrik ska gå och hämta nu. Vi beställer på Grab. Grab är ju alltså typ som sagt, typ som Uber Eats eller Volt eller Foodora eller någon annan så här då, som finns här i sydöstra Australien, tänkte jag säga. Asien är det vi är i. Sydöstra. Oh, fuck yeah. Geography, bitch. Så det är väldigt stort här. Vi använder det i Thailand några gånger också. Och ja, så jag har beställt på att det visar vad det är när den kommer. Men Fredrik ska gå och Fredrik ska gå och hämta den. Eller hur, Bubbis? Hej då. Så sitter här. Som den prinsessan gör. Har du hämtat maten nu? Jag har hämtat mat. Vill du visa? Fredrik visade mig en liten lapp. Kolla vad gulligt. Ja. Du får hålla den långt fram vid kameran. So they can see. Hi Fredrik, thank you for your order. Enjoy your meal. Handwritten, ändå gulligt ju. Ja, det var gulligt. Ser det bra ut då? Det ser bra ut. Vad bra, vi ska vänta tills han har ställt klart innan vi sätter oss och käkar. Vill du visa Fredrik vad det är för någonting? Där är grillad kyckling. Utan skinn. Utan ben. Sen har vi lite stora räkor. Och sen har jag en mixed grill med lite blandat. Vad är det där borta då? Sallad. Sallad. Can you show them? Sallad. Oh, pepper. Ja, helt chili. Oh, det gillar jag. Okej, låt oss äta. Jag kan meddela att lunchen var exemplarisk. Nu ska jag hoppa i plurret igen, för nu är jag varm. Nu är min solbädd där från början i skuggan. Så nu får Fredrik den då, för han är så känslig. Det är jag också egentligen, jag gillar inte ligga solen så, jag är ju mest i poolen. Och så hoppar jag till en annan sängbädd och jag drar väl bara in den lite sen. Och nu då så ska vi väl bada och ta det lite lugnt en stund. Klockan är 14.05 nu. Sen vid klockan 15 är det dags för massage. Så då måste maten ha lagt sig.
kommer de och sätter upp för att vi ska få massage. Jag tänker att jag inte filmar, för det är kanske inte de bekväma med. Det kommer liksom från det lokala spat precis här bredvid, eller från nästa hotell som de liksom jobbar ihop med. Så nu ska vi få varsin massage och det ska bli så skönt. Nu sitter vi och halvsover efter massagen. Det var så skönt verkligen. Vi var båda nöjda, eller hur? Vi var jättenöjda. Men man blir alltid så trött efter en massage. Det var bra, jag sa det, vad var det jag sa som var extra bra? Alltså, jag fick ju berätta att jag hade ont i mitt knä och tå. Och de gjorde det så himla bra, att på det vänstra benet då så gjorde de ingenting med knät, vilket var gött. Och de la upp typ min fot på en liten handduk, alltså tån. Alltså, hela foten, så att tån inte behövde ligga, ni vet, så här mot bordet liksom. Det var skönt, alltså så att jag kunde slappna av i det benet. Vad var det med jag sa som var extra bra? Runt bröstbatteriet. Ja, just det. Nej, men vi pratade om det. Att när vi var i Thailand, då var de väldigt, väldigt typ så här, jag vet inte, typ, alltså jag vet inte hur jag ska förklara, men det var väldigt intimt liksom. Jag har inget problem med att de masserar även typ bröstområdet och så. Men när det liksom blir liksom som att de knådar brösten liksom, det tycker jag är lite så här, inte obekvämt, men inte heller gött. Och vi pratade om, jag vet inte som sagt hur jag ska beskriva, men hon gjorde det väldigt bra. Det känns inte dugg obekvämt. Och det var samma sak att typ i ljumskarna och sånt var de väldigt hands i Thailand. Även på dig väl? Ja. Men jag var verkligen obekväm av det i Thailand. Alltså inte så, inte bara lite så här, det var inte så gött, utan det var jag obekväm med. För de var så jävla uppe i ljumskarna, och ni förstår ju vad det, hur det känns. Och det var de inte alls här, vilket jag tyckte var skönt. Så jag inte liksom, jag tänkte på det när de började på benen, om jag skulle sagt någonting om de var sån, för att jag var så obekväm i Thailand. Men det behövde jag inte säga, för det var inte. Okej, vi har suttit och chillat lite grann, för det galaktiska solstolen igen. Fast det är molnigt nu faktiskt. Nu ska jag göra mig i ordning för att jag ska spela in ett reklamsamarbete till min Instagram. Och det är liksom planerat och klart och fixat, så att jag tror att det kommer gå relativt fort för mig att verkställa. Så det ska jag göra nu. Nu håller jag bara på och kollar. De har varit här och städat idag. Ni ser inte så mycket in, ser jag. Ni ser mest mitt ansikte, men de har varit här och städat. Så, det är väldigt fint. Och det är fortfarande väldigt fint ljus ute, även om det är molnigt. Så jag ska göra mig lite, jag ska bara borsta igenom håret, sätta om flätan. Jag ska byta örhängen, tror jag. Det här, jag älskar de här öringarna, de är från Mockbergs vattentäta kollektion. Alltså, alla deras smycken i den här vattentäta då är så här, de blir aldrig fula och sånt, oavsett hur mycket. Du behöver liksom aldrig ta av dig dem. Älskar dessa jag på mig typ hela resan. Ska jag ta på mig ett par andra dock som jag tänker till den här lilla videon. Och så ska jag filma det. Och sen, jag vet inte, ska jag nog gå och bada igen. Jag är varm redan. Jag badar nu, men jag badar naken för att I can. Och ni får inte vara med när jag badar naken. Ska du bada naken, Fredrik? Ja. Ja, så då får inte ni vara med. Så ni får väl se igen när vi ska beställa mat om en stund. Okej, klockan är 19:36. Jag har suttit här en ganska bra stund. Och nu har jag försökt att skicka in mitt samarbete här till Matilda, som ska skicka vidare därför samarbetsgrejen. Och jag hoppas att hon kommer gilla det och att det blir bra. Fredrik gick iväg och hämtade lite mat nu, så ska vi sätta oss och äta. Vi ska ju snart gå och lägga oss snart. Vi ska titta på en film, men vi ska äta och titta på en film. Och sen så ska vi lägga oss tidigt, för vi åker alltså 04 imorgon. Och ni kommer dö resten av den här vloggen, hörni. Vi ska alltså soluppgång, vi ska åka till Hot Springs, vi ska åka till ett ställe som jag nu har tyvärr, bara för det tappade jag namnet på. Men ni kommer få se det imorgon, jag behöver inte förklara. I'm very excited about it. Så ni ska få se vad vi äter, men sen så ska vi gå och lägga oss och titta på till film. Men nu ska jag bara skicka in det här till Matilda. Det här blev alltså min tallrik. Det ser riktigt gott ut. Gud vad god den här såg ut. Nu är de här och bara ta vårat skräp. Det är väldigt viktigt, sa de, att vi måste typ säga till när vi har ätit klart och sånt. För att annars kommer det mycket djur och så. Vi har börjat titta på filmen. Men vi vill bara packa i ordning och göra i ordning för imorgon. Och sen jag ska föra över dagens vloggfiler. Jag gör det varje dag så att inga dagar försvinner. Hittills, ta i trä. Jag ska bara ta i trä, är att efter 3 vloggveckor utomlands tidigare, eller 3 tillfällen, så har aldrig några filer försvunnit, i alla fall inte något mycket liksom.
Och jag hoppas att det inte ska behöva vara så i natt heller. Så jag håller bara på för över dem nu medan Fredrik är på toaletten. Gör sig i ordningen för kvällen. Jag ska gå och borsta tänderna också. Sen ska vi gå och sova. Och sen så syns vi igen om... det är bara om 6 timmar eller 7. 4, 5, nej det är fler. 7 timmar typ. Det blir bra. Vi gör så här varje semester vill jag bara säga. Och jag viskar för att klockan är strax efter 4. Och vi gör så här varje semester. Bokar dessa tidiga morgon grejer. I Tanzania så åkte vi på safari tidigt. Vad gjorde vi i Thailand så vi var tidigt. Ja, vi gör det varje gång. Och varje gång så tänker jag, gud, jag är så trött. Men det blir alltid bra i alla fall. Så låt oss åka på äventyr, bebis. Jag vill bara säga att jag och Felix sitter just nu på baksidan av en jeep. Och det här är definitionen av att åka farligt tycker jag. Nu tycker jag att jag har ett bra view dock för att Gusti körde väldigt försiktigt och så. Ja, det har han gjort. Albin, han är väldigt duktig förare. Så jag känner mig inte orolig. Plus att det är väldigt lite trafik nu då, obviously. Så det känns bra. Men annars, du vet, alltså vi sitter bara här bak på en jävla jeep. Jag vet inte ens hur jag ska kunna visa. Jag får visa jeepen sen. Men nu åker vi först då till en mountain. Han sa det direkt. Han bara, ta inte bara tröjor. Han bara, gå och hämta era vinterjackor. Och vi bara, vilket tur att vi har vinterjackor då, tänkte jag. Ja. Så vi har hämtat våra vinterjackor helt enkelt. Och nu ska vi åka till det här stora berget då. Nu ser. Fredrik och jag fick frukostboxar med oss. Jag ska bara visa. Vad är det? Ägg, frukt, en macka. Ja, och vatten. Och vatten. Alltså hade någon sagt till mig att jag skulle ha min vinterjacka på mig i Bali, då hade jag skrattat åt er. Men här står jag nu ändå med min fulla vinterjacka på mig och det är rätt skönt. Jag har fortfarande sandaler, nej ni ser inte det. Men jag har fortfarande sandaler, men jag har vinterjackan på mig. Den är inte heller stängd ska jag säga, men den är där. Nu ska vi äta frukost innan vi ska titta på solnedgången. Och det här är då... gud, varför säger jag solnedgången? Jag vet inte. Soluppgången. Och så ska vi checka för nu då. Jag är glad ändå att vi hade vinterjackorna. Ja. Det hade nog varit kall annars tror jag. Nej, kall och tej. De har tjockt tej hade kunnat funka. Ja, det tror jag också. En hoodie hade gått bra. Ja. Men det jag skulle säga, de har säkert filtar här också. Ja. Tror du inte det? Jo. Men oavsett så är det väldigt bra. Nu i alla fall är vi på restaurang. Det är så himla fint där inne att kolla. Och vi är längst upp. Och alltså den här viewen är... Lord have mercy. Jag ska försöka göra en timelapse på hur långt det tar soluppgången. Alltså, vad snackar vi, en kvart? Ja, max. Max. Jag fick en iskaffe, men jag får faktiskt blanda den själv. Här är, den ser grön ut, gör inte det Fredrik? Mjölken. Ja. Och sen har jag fått någon typ av sirap. Och själva kaffet. Så iskaffe it is. Nu kommer jag snart att behöva lämna ifrån mig telefonen så att ni ser den här fantastiska solnedgången. Fortfarande soluppgång. Helvete, ni förstår vad jag menar. För det är bara bråkade det. Lord have mercy. Det var jättefint. Nu sitter vi i jeepen igen. Och det är en bil bakom oss som vi väntar och försöker hitta vem den är så de kan flytta på den. De har packat in oss. Ja. Så nu ska vi åka till Hot Larva. Ja. Mm. Nej. Nej. Black Lava. Oh. Yes. Black Lava. Väldigt mörkt. Lava och så vidare. Ja. Yeah. Det hade inte varit något utbrott, vad sa du, för 28 000 år eller något? Ja, den kollapsade för 28 000 år. Okej, så we think we're good. Ja, vi får se. Nu har vi liksom kört in i området där det liksom... vad är det svenska ordet för larva då? Nej, men det är vulkanområde, det är lava. Ja, men lava är när den är igång eller? Är det magma? Det är lava, lavasten och allting, det är hur som helst, vi säger det och sen så får vi säga att det är så. Det gäller att ha larva på engelsk. Och det här är alltså området då, det är liksom berg, det är offroad, vi är som sagt i en jeep, det är bra tror jag. Ja. Det gör också att vi inte behöver gå eller byta någonstans tror jag, utan vi ska åka hela vägen liksom upp på steppen eller vad fan man ska kalla det. Och här både odlar de saker, det finns också, Fredrik såg nyss lite, vad ska man säga? Vitlöksplantage eller någonting sånt där.
Ja. Nu är du verkligen off-road. Nu, det är skumpigt. Skumpigt i rumpan. Men. Oj, oj. Och mycket djur överallt. Jag har inte sett ett enda djur. Ja, men kolla ner här så ser du en tupp. En tupp? Måste hålla kameran innanför. Där är en tupp. Massa hundar. Lots of dogs. Han berättade det. 2018 så puffade den här vulkanen sist. Alltså den lämnade massa, det blev inte ett riktigt fullt utbrott. Och jag håller i med Fredrik. Ja. Och men 98 sa han va? Då, ja, då var det väl fullt utbrott, ja. Åh jävlar vad det skumpar här på lavan, hörni. Shit, pommes. Eller hur, älskling? Mm. Herregud. Jag vet inte om bildstabiliseringen orkar med. Den är inte så här bra. Det blir inget med det. Jag kom upp på taket, hörni, men jag vet inte riktigt hur jag ska komma ner ifrån taket. Det är lite mer oklart. Vad tror du, Fredrik? Ska jag bara sitta här tills vi kommer hem? Ja. Eller glida ner lite siktigt bara. Försiktigt är ändå min strong suit. Tycker du inte det? Ja, du är jätteduktig på det. Vad säger du, älskling? Ja, vad mysigt. Det var väldigt, väldigt coolt här. Här var det lite varmare faktiskt. Men solen har ju börjat steka på lite nu också. Alltså kolla, vilken utsikt. Så himla bra. Jag vill bara säga det, Fredrik bara... han bara slekte fram lite godis nu från Sweden. Vad äter du för något, bubbis? Wellibajs. Är de goda? Ja. Fläder hallon. Mm. Det känns inte så balinesiskt. Tror de har fläder här? Till och med svensk flagg på dem. Här är dåligt utav människorna. Vi har tagit lite bilder och sånt här nu, men utsikten är ju sjuklig alltså. Fredrik och jag har solskyddspaus nu. Han håller på att smörja min rygg och mina bakarmar. Så vi inte bränner oss. Fredrik sa att jag hade börjat flagna lite på ryggen. Ja. Förut. Så verkligen solskada där. Tog du hela vägen upp i nacken? Nej, inte hela vägen upp. Ta hela vägen upp, nej. Men upp till hårfästet eftersom jag har uppsatt. Liten ponytail idag? Nej, ja. Fläta. Nu är vi tillbaka på en vanlig väg igen. Vad skönt vad du tycker det är. Vad är min muff? Jag har tappat min lilla sån här rattmuff som sitter uppe på kameran så att det inte blåser på den. Så om ni tycker att ljudet är sämre nu så är det definitivt sämre. Är det där? Yay! Så, jag vet inte riktigt hur stor skillnad det blir, men ni hör säkert. Men kolla vion här, vi stannade så här vi kunde hitta på den, men det var ju tur. Jag tror att den åkte av när jag la, för jag la ner kameran och satte upp på stativet mobilen. Och då så åkte den nog av då, så det var ju tur. Ja. Vad fint, kolla va? Berget där. Ja, kolla, vänta. Helt magiskt alltså. Klockan är fortfarande väldigt tidigt morgon. 9 kanske eller? 10 kanske? Ja, något sånt. Ja. Och det är ju väldigt, inte så varmt än, men det är väldigt skönt. Nu är vi framme på diskris vid The Hot Springs. Och vet ni vad vi precis insåg? Vi har glömt handdukar. Men det gör inget. Vi heter det? Det gör inget. Vi lufttorkar. Ja, vi lufttorkar. Plus att vi åker i jeepen. Så vi kan ju bara ha dem på oss när vi åker tillbaka. Så vackert. Kolla. Nu har vi, nu ska vi se, bytt om. Fredrik gick på toa. Och kolla här, då här finns det massor utav hot springs och så. Jättesuperfint verkligen. Men jag kommer tyvärr att vara tråkig och lämna kameran i mitt skåp. För att det klarar inte av att bli blött liksom. Så jag tänkte att jag skulle bara visa er hur det ser ut. Innan vi går i, vänta. Det här är alltså... naturligt varma källor. Nu har vi hotspringat färdigt. Vi sköljde bara av oss lite. Fredrik har fortfarande sina... Nej, du tog av dig dina då. Nej, jag då. Bytte. Okej, han sa att han skulle ta av sig. Don't drop my panties, sir. Och nu... Så... Är vi lite hungriga, bägge två? Ja, vi åt inte så jättemycket frukost. Det var så tidigt. Men vi ska väl fråga vad vi har för plan nu. Det här är typ det som vi har tänkt. Men han kanske har tänkt någonting mer. Vi får se vad han säger. Vi är ute på skur fortfarande, hörni. Och vad vi åker. Jävlar vad med tempel, eller? Kolla. Det är helt sjukt. Kolla.
längs med hela här vi åker nu. Det är som ett djungelparti, eller vad ska man säga, massa skog. Så är det jättemånga såna här coffee plantations som vi var på i förra vloggen, eller? Var det förra? Ja, förra var det väl. Ja. Och det är ju, alltså det här med luwak då, det är alltså ett djur som äter kaffebönorna, bajsar sedan ut dem och sen använder man dem liksom, man tvättar dem och så givetvis. Och gör kaffe, och det var, vi drack ju som sagt det kaffet, det var jävligt gott. Det var jättegott. Vi köpte också mer hem så vi kan bjuda våra vänner på bajskaffe. Men istället för att stanna på det nu, han brukar vanligtvis stanna på det när han åker på den här tåren som vi är på nu. Men vi sa det, vi vill hellre ha någonting litet att äta. Så det ska vi stanna på. Vi sa, vi kan tänka oss att käka lite. Och han bara, absolut, jag tar det till risfältet. Jajamän, och nu har vi varit i djungeln i 35 minuter. Det här är vad jag gillar. Han såg ett behov. Han bara, let's do it. Så, vi har åkt förbi så mycket olika risfält här nu. Det är helt sjukt alltså. Vi såg att en hel del harvest där. Det ser så jävla tungt ut. Här kommer det lite mer risfält så jag kan visa. Och allt körs ju för hand också. För hand, ja. Ingen maskiner, inga djur, ingenting. Nej. Utan det är för hand. Kolla här. Vilken otrolig view. Okej, Fredrik, det här var det mest otroliga jag sett. Jag vill gå ut dit. Vill du det? Vågar du det? Jag vågar det. Vill du äta lunch lite? Nej, det vill jag inte. Kolla. De har precis, här har det varit ris då. De har precis harvestat den här risfältet, men kolla. Vilken jävla dröm i djungel, eller? Det här är mitt käk, jag tog satay. Fredrik tog en chilistek. Ja, chilistek, den ser skitgod ut. Och så har vi lite curry. Curry, chicken curry. Good for you. Nu har vi kommit tillbaka till hotellet. Och vi är precis tillbaka nu, som sagt, vi väntar på vår nyckel. Gud, jag är så rörd i ansiktet för dig. Thank you so much. Thank you. Fy fan, jag är helt svettig, det bara rinner om mig. Nu vill jag tror att kanske att jag bara ska skölja av mig i duschen. Sen ska jag ta en nap, älskling. Jag tänker inte umgås någon mer innan gumman har fått en nap. Klockan är nu 1 eller 2 kanske. Och det är ju, vi har ju då varit uppe sen 4. Så vi har redan gjort våran dag, kan man ju säga. Men vi ska bara ta en liten quick nap nu. Inget för länge, Fredrik, då missar vi solen. Som vi inte kommer ligga i. Men det spelar ingen roll. Good morning, ladies and gentlemen. Jag och Fredrik har legat i sängen i 2 timmar. Jag sov 1 timme, Fredrik sov kanske 1:30. Det var ju lagom. Alltså jag hade inte kunnat sova mindre för det. Jag vill inte. Men jag hade inte heller kunnat sova mer, för då kan man ju vara vaken hela natten. Och det har jag inte tid med. Jag tar på mig badkläder så det jag får följa med. Men jag sa att jag skulle kunna tänka mig en efterrätt. Jag vet inte om Fredrik ännu är sugen på detta. Are you? Yes, dessert. Vi är insmorda, vi är redo. Fredrik ligger i skuggan, jag ligger också i skuggan fast med benen lite utanför. Och vi beställer precis drinks and desserts. Ska vi se om ni ser ett skit. De kommer precis med drickorna. Hello. Och nu kommer det också med efterrätten. Yeah, great. Så vi tog lite efterrätt då, så tog vi varsin mojito och varsin abash. Man ska plocka fram den i lugn och ro, jag ska visa sen vad vi tog. Men jag tog i alla fall friterad banan med glass. It was amazing the other day. Okej, här är då lite av våra efterrätter. Vi tog alltså en shared fruit platter. Fredrik tog en, vad var det? Oreo pudding? Nej, det var en chocolate pudding med Oreo. Okej. Så om det är choklad där nere så är det att säga vit choklad. Och sen bananen till mig då. Och så tog vi varsin mash och drink. Nu vill jag se dricka hela drinken för dig på ett sätt. Kör. Nej, okej. Okay. Så äter vi då. Jobbet fortsätter att göra. Även om vi är på Bali. Eller hur? Ja. Vad dricker du då? Dricker du inget? En bärs? Jo, jag tar ut min nöj från kylen. Den här, vill jag säga, Bintangen är bättre än den andra. Ja. Vad heter den andra? Singaraya. Nej, så säger man inte. Magis kan inte uttala ett skit. Men så säger man inte. Bintangen är goda. Bintangen är goda, ja. Mycket godare. Det säger jag som någon som inte dricker öl, som någon som gillar öl vanligtvis, kanske tycker bättre än den andra. Det är bra. Nu ska jag skriva på kontrakt här. Jag äter jättehårda jordnötter. Åh gud, de är verkligen jättehårda. Vi har, eller nej, Fredrik har legat här
på den här och tittar på film. Nu är här i poolen. Jag har varit i poolen sedan vi pratade sist. Och nu har jag jobbat lite, jag har schemalagt mina YouTube-videor. Allting som ska göras, ni vet, så här småplocket. Och jag vill ju som sagt, och ni har ni ju sett nu när ni ser de här vloggarna, att ni har fått content precis som vanligt när jag har varit utomlands. Och det har jag verkställt nu. Jag fes inte för övrigt, det var att jag tog av med mina skor och lyssna. Och nu ska jag gå tillbaka till, Fredrik beställde precis varsin pina colada och varsin beer. I'm so international. Så att jag gjorde att den här fel. Strupe, gud jag är så röd här, kolla. Du är sån iPad-kid älskling. Han är sånt litet iPad-barn. Ja. Oj vad mycket tutter det var den här. Friend. Jag undrar lite, hur många öl kan man dricka innan man somnar stående? Undrar jag. Jag tror att det är dags att pausa öldrickande snart. Klockan är 18.32. Och jag vet inte hur många öl jag har druckit. It doesn't matter. Vi ska väl snart kanske beställa lite mat. Eller vi kanske ska vänta efter 7 någonting. Vi åt ju lite så här efterrätt och lite sånt innan. När vi vaknar, så jag är inte direkt hungrig. Börjar du bli hungrig? Lite grann. Lite grann, ja. Vi väntar väl en stund till. Fredrik ligger och tittar på film. Jag lyssnar på ljudbok. Jag ska gå och hämta mitt Nintendo Switch, tänkte jag. Jag drar på med min sjal. Den här köpte jag i Thailand. För att jag är ju obviously naken. Alltså det är det bästa med en privat villa. I can be as naked as I want. Det är lite svårt när man vloggar. För jag måste klä på mig hela tiden. Varje gång jag ska starta på kameran. Det blir ju inte så spontant. Men jag ska ligga nu och lyssna på min ljudbok. Och spela lite Pokémon. On the Nintendo Switch. Alltså. Nu har solen typ börjat gå ner. Klockan är ju ändå 7. Den här älskar jag förresten. Det här är... det går bra nu. Bondi Sands Lip Balm with SPF 50+. Och det här är jordgubbsvarianten. Min favorit är egentligen vaniljen. Men jordgubben är hella nice också. Alltså. Och jag har bränt läpparna lite idag. Så jag behöver återfukta dem ordentligt. Let's see. Eftersom jag fortfarande är naken och inte tänker visa er det. Så tänkte jag visa er... det här är alltså hotellet som vi är på. Och där är deras gastromeny. Och det finns så fucking mycket i den här. Jag kan inte förklara med ord. Det är drinklista. Efter drinklista. Efter drinklista. Och sen är det en mocktaillista. Och sen är det annan dricka. Och sen så är det en western menu. Vi ska se. Oj, åt det hållet såklart. Och då finns det allt från Caesar sallad till typ, jag vet inte, who cares. Sen finns det en main course och det är typ lite mer internationell. Allt från pad thai, det är pizzor som Fredrik åt igår, club sandwich. You guys know it. Soups, appetizer. Det här är den indonesiska menyn. Och jag känner ändå i mitt alkoholberusade tillstånd att jag ska ha en mix satay. Det är alltså, ni vet, spetten. Men jag ska ha utan fisken, jag gillar inte fisk, ni vet. Om ni hörde vad som lät, det var Fredrik som öppnade en bärs. Det finns ju en öppen bärs här, du hade kunnat ta sist. Men du kan inte blanda bärsen. Det är två olika sorter. Jag vet inte, den här kall. Okej, okay. Kör hårt. Och sen finns det en Japanese menu, det är lite sushi och allt möjligt här faktiskt. Lite olika rolls, ni ser ju kanske, ni får väl pausa om ni vill se. Finns det en indisk meny, alltså jag åt ju chicken tikka häromdagen eller? Eller butter chicken tikka. Butter chicken, ja. Den var jävligt god ska jag säga. Och en efterrätt, och det är den här jag ätit då. Pisang goreng with ice cream. That was very good. Men jag har redan ätit efter ett rad, så jag ska inte äta det. Sen är det såna här som man får beställa, ni vet. Men det har vi inte tid med. Så vi ska beställa mat om en liten stund. Där är Fredrik. Visar du vilken du använder. Det här är den bästa. Den här har vi använt på alla utomlandsresor senaste, jag vet inte, 4 åren typ. Ja. Evis After Sun. Den är också svinbra. Som en återfuktande typ mousse eller kräm när ni, om ni har eksem och sånt. Cause jag, I have burnt, eller inte så farligt inte ändå. Inte så farligt i den här gången. Nej men det tycker inte jag, alltså jag blir ju väldigt röd när jag är solen. Men det är inte så att jag har bränt sönder mig. Det känns ju ingenting, det gör ju inte ont när Fredrik smörjer. Men det här är den absolut. Och du absolut... har ju smörjt in i 50. Ma, ja, typ 5 gånger idag. Så att det är inte så att jag inte har smörjt mig. Jag blir bara röd, jag blir inte brun. Men det här är den bästa. After sun. Väldigt lättarbetat. Ja, tar du upp det även i nacken? Ja, du har fått i nacken.
Jag vill bara säga att jag ska duscha och tvätta håret innan vi åker härifrån. Så alltså kvällen när jag går och lägger mig. Då får Fredrik smörja in ett lager till. Men det är några timmar när vi ska sova. Och det är ingen sol ute nu. Så jag vill bara lugna min ryggbränna. Jag skalade den här. Den ser ut så här. Vi tog två små typ, vad ska man säga? Ja, men klyftor. Ja, klyfta. Och det smakade typ som ananas. Men visa lite mer. Ja. Och den var jättegod. Det här, vi fick den liksom. Vi hade en sån här typ fruktflat. Det är flator här. Det här är fruktfat som de har lämnat varje dag. Och vi har inte ätit den här för att vi inte visste vad det var. De heter snake fruit. Heter de det? Jag tror du bara hittar på. Nej, de visa hur den ser ut igen. Ja. Mm. Kan den fokusera på mig? Får jag äta så här? Kan den fokusera? Nej, du måste hålla för mitt ansikte. Och ditt ansikte nu då. Så nu är det fokus. Jag äter så här nu. Det alltså, texturen är som oj! Ett ångskinn. Kolla. Ja. Ah. Det smakar jättemycket som ananas. Mm. Jag tyckte ananas, lite citrus i det. Nu går jag kolla. Men, där. Väldigt gott. Vi har inte ätit det innan för vi visste inte hur vi skulle äta det. Kolla, källan. Tycker du att jag har druckit många öl? Jag sa det, jag har druckit 565 miljoner liter. Tror du det stämmer? Den var god ju. Ja. Mm, alltså bra. Den var jättegod. Hur många öl har du sett mig dricka på svensk mark? Senaste 10 åren, kanske 10-tal. Har jag ens druckit 10? Ja, på fyllan. Ja, det har du nu. På fyllan. Men inte med mycket. Nej. Fredrik kallar mig fyllo. Han ska snacka skit. Han var full i 7 dagar. Första dagen magisen blev lite alkoholpåverkad. Han bara, åh, magisen är så full. Jag har duschat nu, tvättat håret. Åh. Vad sa du? Det är inte jag som har sagt det, du som sa det. Nej, visst det. Jag har i alla fall duschat nu och tvättat håret, vilket är en dröm. Även om det kommer se skitigt ut om typ 1,1 sekund så känns det så jävla bra. Vi har beställt mat, så vi väntar på maten. Och sen så ska vi titta på den här filmen då nu då? Vi hann ju bara... Jag sa det i gårdagens vlogg, eller om det var dagens vlogg, I don't fucking know. Men en vlogg... Att vi började titta på It All Ends With Us, right? Nej, det heter inte så. Ends the World. Nej, vad heter det? Ja, men den där på Netflix som är så populär. Men det var så jävla dåligt internet när vi gick och las igår. Så vi kunde inte titta klart på den för den streamade inte in. The World Ends With You. The World's End With You. Close enough, tycker jag. De förstod, älskling. Jag tror det. Några av er förstod. Ja. Jag vill bara säga att de känner oss väl som kommer med kallt vatten. De tänkte, gud, de här jävla fyllorna. De behöver vatten. They don't need any more beers. Och nu ska vi käka. Jag beställde alltså, jag ska ta upp alla här nu. Alla älskling, som en så här show. Så att de har en mixer till vanligtvis med fisk och typ så. Men like I said, I don't eat fish. Så, jag äter kyckling. Men det är liksom två olika kyckling. Vill jag säga, det är liksom grillad kyckling. Och sen är det som en, alltså det är typ en kycklingfärs med, ja, med kryddor typ. Jättekryddad. Den är så god, den här är så god. Båda är jättegoda. Jag har tagit på mig en tröja. Jag ska gå, ni kan följa med. Jag ska gå och borsta håret. För att jag duschade förut och nu har vi käkat. Det var så gott. Som alltid, alltså all mat i Bali hittills. För jag har varit här alltså en vecka nu. Har varit så otroligt god. Alltså I can't stress enough. Åh, vad gott luktar det här. Det var jag som hade smörjt in mig tidigare. Alltså, är så god. Nu borstar håret. Sen ska vi titta på filmen och sova. Och däremot så säger jag tack för idag. Tack för att ni kikade. Så himla roligt att ha er här. En lång dag, även om vi har tagit en nap. Så sjukt lång dag. Klockan är snart 10. Inte jättemycket, men vi ska titta som sagt på film nu. Så blir det lagom. Tack för att ni tittade idag. Titta idag, så syns vi igen i min nästa video.